men hallå där, det är jag som är Hassel, eller Hasselutten här på YouTube. Tack så hemskt mycket för att du skickade in outro till mig. Tack för att du likar den där vloggen och kommenterar och delar mina videos och subscriber på min kanal. Vi ska alldeles strax här ta en titt på de outrorna ni skickar in till mig. Jag ska visa de bästa jag har fått och de kanske roligaste också. Så vi ska kommentera alldeles strax. Jag vill bara tacka er som tog er tiden att spana in min Spreadshirt-butik här nere i beskrivningen. Jag såg att över 1500 pers hade kollat in min butik. Det värmer mitt hjärta. Och vissa har också beställt grejer och det värmer mitt hjärta ännu mer. Tack så hemskt mycket. Och det är väl bara det helt enkelt. Och nu ska vi ta en titt på de bästa outrorna. De jag har fått inskickat. Topp 10. Nu kör vi. Yeah. Och självklart ska vi lyssna på lite nordamerikansk indianmusik. Samtidigt som vi njuter av dessa vackra outron. Nu kör vi. Men innan vi avslutar den här videon så vill jag bara visa två outron till. För att de har en speciell plats i mitt hjärta. De är personliga och de bara känns, jag bara älskar de här outron. Nu kör vi de två extra bonus outros, bara för er. Nu kör vi. Jag vet att det var folk där ute som gjorde outros till mig, som skickade outros till mig. Men när jag fick dem på min mail så kunde jag inte öppna dem. Det var oftast Movie Maker-filer. Och jag har inte Movie Maker inställt på min dator. Och det var fel på filen helt enkelt. Jag kunde inte öppna dem och därför kan jag inte visa dem i den här videon. Men om du var en av dem som skickade in så kolla i beskrivningen. Jag tackar alla som skickade in outros till mig. Tack så mycket. Yeah. Det var allting för den här videon. Glöm inte att droppa liken så syns vi igen väldigt snart. Hej då. Och puss på naveln.